Det är sommar i Sverige. Två barn ska mötas för att spela rollspel. De har aldrig träffat varandra förut. Barda är ett magiskt land som man bara kan nå med sin fantasi. Så länge man kan minnas har fred och frihet härskat. Människor, alver, dvärgar och andra väsen har levt i harmoni med varandra. Men nu har något hänt. Mörka moln har dragit in över Barda. I skuggorna börjar onda varelser att röra på sig. De har snart kommit över 9 magiska runor och den heliga kristallen Luan. Efter hårda strider lever nu invånarna i Barda i skräck. Allt hopp står till en gammal sägen som berättar om hur några människobarn en dag ska befria Barda. Gustav är 11 år och kommer från Lund. Han dansar street dance och gillar musik. Sofie kommer från Ljusdal och är 10 år. Hon är väldigt snabb och vill helst av allt bli akrobat. Sofie ska nu möta sin medspelare för första gången. Sofie. Gustav. Så vad tror du kommer hända i Barda? Vet inte. Jag tror i alla fall att det kommer hända något bra, hoppas jag. Mm. Ja. Har du någon syskon? Ja, en stor syster. Mm. Har du? Ja, en lilla syster. Är du bra på att samarbeta? Ja, rätt så. Enligt mitt papper är jag rätt så bra på det. Mm. Är du? Ja, jag tror det. Okej, det är bra. Nu kom, då hoppas jag att det kommer funka. Mm. Sofie och Gustav ska nu möta spelledaren. Karl är spelledare. Han har spelat rollspel i över 10 år. Karl har dagens uppdrag till äventyrarna. Känn under. Hej Sofie och Gustav. Hej. Välkomna hit. Tack. Jag är er spelledare. Jag heter Karl. Jag har ett väldigt svårt uppdrag till er idag, men jag har stor tilltro till er båda. Sofie, du ska få spela trollkvinnan Umin Svart. Du kommer från en släkt med framstående trollkvinnor där kunskap har gått vidare från generation till generation. Du drar din kraft ur naturen själv. Du ska få en formelbok. Var rädd om den. Tack. Och du får även en trollstav. Tack. Och en dolk. Tack. Och eftersom resan är lång så kan lite proviant komma väl till pass. Varsågod. Gustav. Mm. Du ska spela riddaren Mitran Blankklinga. Du är känd i hela Barda för din skicklighet med svärdet och du har aldrig förlorat en strid. Därför ska du få ett svärd som är smitt i en annan dimension och som aldrig kan gå av eller bli slött. Varsågod. Du får även ett par benskenor. Och en rejäl bröstplåt. Ska det bli roligt? Ja. Bra. Ni får gå och byta om och så ska jag berätta mer sen. Okej. Den vägen.
Sofie är nu trollkvinnan Umin Svart. Gustav är nu riddaren Mitran Blankklinga. Jag tror att du kommer strida. Varsågod och sitt. Ni ser redo ut. Mm. Bra. Ni ska ta er till Svartfloden som ligger i norra Barda. Mm. På er resa dit så kommer ni passera en väldigt mäktig plats där en magiker en gång hade sitt laboratorium. Allt som finns kvar idag är en mur. Men platsen är fortfarande kraftfull. Och lägger man någonting på muren så kan man fördubbla det. Umin, du ska få en formel som du kommer kunna använda för att göra det. Formen lyder Kalewatu. Kan du upprepa det? Kalewatu. Perfekt. Då fördubblas vad än ni placerar på muren. Men jag skulle rekommendera att innan ni provar med en människa, att ni provar med någonting annat först. Okej. Ni ska följa Svartfloden motströms. Och då kommer ni till Svavels läger. Svavel är eldens herre och han drar sin kraft ur en magisk eld som alltid brinner i hans läger. Svavel är en av de mäktigaste runtjuvarna. Han är fruktad av alla eftersom han har förmågan att spruta eld. Svavel har stulit en av runorna. Den måste äventyrarna ta tillbaka. Men den som vågar utmana mörkrets krafter tvingas till kamp i tomheten. Den plats där allt måste. Frågar man en strid där, mister man sin fantasi och kan aldrig mer återvända till Barda. Jag vill att ni söker upp Svavel och tar tillbaks runan som han har stulit. Om ni kan så ska ni försöka släcka hans eld. För då förlorar han sin kraft och det kommer bli lättare att ta tillbaks runan. Mm. Men om han kommer på er så måste ni vara beredda på att slåss. Han kommer med all säkerhet att kasta in er i tomheten. Och där måste ni kämpa mot hans elddemoner. Därför ska du få en formel till, Umin. Formeln gör att du kan skapa två starka vattenstrålar ur dina handflator. Mm. Så du måste koncentrera dig och säga formeln Aquan Basala. Står inte det i den här boken här? Jo, det gör det. Kan du säga det? Aquan Basala. Precis. Mitran, mm? Det blir din uppgift att skydda er båda med ditt svärd. Men kom ihåg att ni måste samarbeta för att klara dagens uppdrag. Okej. Mm. Är ni redo att ge er in i Barda? Ja. Då ska jag visa vägen. Kom. Jag är en krigare som heter Mitran Blanklinga och mitt uppdrag är att ta tillbaka runan från Svavel. Jag heter Umin Svart. Och vad har du fått för roll? Jag har fått rollen som trollkvinna och med den rollen har jag lite trollformler. Kan du berätta om någon av dina magiska formler? Ja, den ena. Om man kommer till trollkarens mur och lägger någonting på och säger trollformen, då fördubblas den. Vad vet du om Svavel? Svavel kan slänga in en i tomheten och där slåss man mot hans elddemoner. Lycka till på ert uppdrag. Tack. Det här är portalen in till Barda. Umin Svart och Mitran Blanklinga ska nu ge sig in i Barda. Frågan är om de har vad som krävs för att utföra dagens uppdrag. Thank you.
Det måste väl vara Svartfloden? Ja, tror det. Och vi skulle vi motströms? Ja, jag tycker den där går ditåt, ja. Okej, då ska vi ditåt. Mm. Man kan finnas vart som helst. Mm. Muren borde vara här. Vänta. Det hördes någonting där. Där ser jag något ljus. Kolla omkring, det kan finnas. Vad ska vi testa med? Vänta, håll i. Platsen är fortfarande kraftfull. Och lägger man någonting på muren så kan man fördubbla det. Men jag skulle rekommendera att innan ni provar med en människa, att ni provar med någonting annat först. Vad ska vi testa med? Äpplet. Kalle, vad tog? Vi kanske ska testa med någon människa. Ta det här också. Se. Kalle, vad du? Hej, jag heter Okando Blankklinga. Hej, jag heter Mitran Blankklinga. Hej. Hon sa formeln. Och sen så kom den till av mig. Han sa att han hette Okando Blankklinga. Mm, och han var väldigt lik mig, så jag hälsade. Och ja. Och sen så ville också Umin testa. Kalavatu. Hej, jag heter Armin Svart. Nu räcker det med kloner. Okej, ska vi fortsätta? Hon såg exakt likadan ut som mig. Och då sa hon, hej, jag heter Amin. Och ja, hon var precis lika. Det var som att se mig själv i spegeln. Hörrni, akta er för orcherna. Då kan ni gå vart som helst och kan sitta. I träd och lägga i buskar och allt. Och nu här klarar vi. Ja. Vi är snart framme. Ser du elden? Det gör jag. Han har tagit fram din dolk. Jag går baklänges. Nej, du kan. Jag tror att vi är beredda på att slåss. Fortsätt gå. Alla kollar åt alla håll. Alltså, det är den här, jag tror att det är den här som vi ska släcka. Kryporna. Ska vara vettig. Jag vill att ni söker upp svavel och tar tillbaka runan som han har stulit. Om ni kan så ska ni försöka släcka hans eld. För då förlorar han sin kraft. Och det kommer bli lättare att ta tillbaka runan. Jag är rädd. Har ni någon mer hjälper till? Ja, jag vågar inte. Men det är bara att häva dig. Fick du något vatten? Nej. Hanna! Hörrni, kom. Den går så. Hörrni, var på er vakt fortfarande? Ja. Jag på min vakt.
Vad menar ni med detta? Vad gör ni? Vad tar ni er till? Vet ni inte vad som händer om man försöker släcka min eld? Inte slockna. Brinn min lilla eld. Aha, det ser ut som om ni har varit vid trollkarens laboratorium. Stämmer det? Ja, men vill du veta en sak? Ja, det är mycket jag vill veta. Ja, men vill du veta den sak jag ska berätta? Det är inte så säkert det du ska svara på mina frågor. Okej. Okay. Vad sa Svavel? Han frågade vem som hade fördubblat oss och då sa jag att det var jag. Vad tänkte du då? Jag tänkte att de skulle bli ännu räddare och tro att jag är jättemäktig. När jag såg honom för första gången trodde jag att det var en ork som höll någon fackla. Men när jag såg facklan noga fattade jag att det var Svavel, bara för eld i hans grej. Och sen så såg jag hans lilla runa som han hade här vid midjan. Så då fattade jag ännu mer att det var han. Mm. Då kanske du, riddare, eller du, kan svara på vem som har skickat er hit. Spelledaren har skickat oss hit. Spelledaren? Ni har kommit hit för att spelledaren har bett er stjäla min runa. Men... Du, det är väl du som har stjälit vår? Det där är vad somliga säger. Små konstiga människor som finns utanför Barda. Men här i Barda härskar vi som äger runorna, varken mer eller mindre. Du, vi, hon och jag är världens mäktigaste trollkvinnor. Du, aktar inte du dig så förvandlar vi dig till en mask. Hot, bara hot mot elden förmår ni ingenting. Vi är inte rädda för dig. Sluta! Vet ni inte att spelledarens vänner är mina fiender? Väl, om det är runan ni vill ha, så får ni väl komma och kämpa om den. Hur kändes det att slåss emot Svavel? Det kändes lite... Det var häftigt, men ändå rätt ryggigt. Var ni rädda någon gång? Nej, inte jätte. Vad hände i tomheten? Helt plötsligt dök det upp en elddemon som började kasta eldklot. Och då gick riddarna till attack. Och då sa Mitran att de måste kämpa hårdare så att Amin och jag kunde koncentrera oss med formen. Och de behövde göra sin formel för att kunna besegra honom. Så vi fick... uppehålla dem lite. Så Okando gjorde en jättemega attack med mig. När Amin och jag kunde använda vår magi i tomheten och det bara spruta vatten kändes det jättemäktigt och vi fattade ett nytt hopp på att vi kunde besegra Svavel och hans elddemon.
Vad ska vi göra med honom? Jag vet inte. Vi tar runan om vi ser den. Hälsa spelledaren och säg att runan den får han. Men fred i Berda, det blir det inte. Försvinn härifrån. Ge dig iväg. Snart är vi framme. Bra. Visst var det lätt att besegra svavel? Ja. Undrar hur svavel mår nu? Ganska illa, tror jag. Umin Svart och Mittran Blanklinga, välkomna tillbaks. Tack. Kom så går vi och sätter oss. Det verkar som att din trollformel fungerar, Umin. Ja. Vilka är ni? Och kan du Blanklinga? Ja, min Svart. Då går vi och sätter oss allihop. Kom. Varsågod och sitt. Tack. Ryktet om vad ni har uträttat har redan nått mig. Och i natt red man med bud i Barda om att svavels makt är bruten. Ni har tänt ett hopp hos alla de som önskar Barda fritt. Få skulle ha klarat att genomföra det här uppdraget. Men ni har lyckats. Ni ska vara mycket stolta. Tack. Ja, tack. Men nu måste ni berätta vad som har hänt i Barda. Umin, tvekade du någon gång på att trollformen skulle fungera? Ja. Vad tänkte du när du lyckades trolla fram en riddare till? Att jag drömde. Kan det vara du? Mittran, när ni kom fram till Svavels läger så började ni släcka elden. Vad hände sen? När Svavel kom... Då såg jag att han hade fackla i handen. Och jag såg runan som han hade. Och då fattade jag direkt att det var svavel. Bara för att elda hans grej. Blev du rädd? Nej. Sen vet jag att svavel kastade in er i tomheten. Mm. Och där var ni helt otroliga. Och Kando och Mittran, ni anföll ursinnigt elddemonen. Och gav era trollkvinnor tid att lägga rätt formel. Så att ni kunde släcka den och slutligen besegra den. Det var ett hjältedåd som kommer pratas om länge i Barda. Jag hade hoppats på två hjältar. Istället fick jag fyra. Men nu kanske ni har en överraskning till mig. Tusen tack. Varsågod. Ni har varit en viktig del i befrielsen av Barda. Och ni kommer alltid att vara hjältar där. svt.se/barda